Hej Jontan Altov! Hej hej! Vi skulle vilja ställa några frågor till dig om det skulle vara okej. Ja, det fungerar jättebra. Okej. Vad skulle du vilja satsa på som vuxen i framtiden? Jo, det skulle väl nog vara att spela fotboll. Jag lever fotboll väldigt länge och jag älskar helt enkelt sporten och jag skulle satsa på. Jaha, vad kul! Ja. Vad gör du på din fritid? Jo, det är vi spelar fotboll här och i Sandviken FF. Väldigt bra fotbollslag, jag älskar att spela fotboll här. Okej! Vilket lag skulle du vilja spela för i framtiden? Det måste nog vara Barcelona. Jag gillar Barcelona väldigt mycket. De är jätteduktiga. Jag ser verkligen upp till dem. Jaha. Vem får du all inspiration från? Och varför? Det måste nog vara Zlatan Ibrahimovic. Han är så bra. Alltså, han bara kommer in och tar bollen. Alltså, han är min största idol. Okej. Vad kul att vi fick ställa några frågor till dig då. Ja, det var jättesnällt. Tack och hej. Hej då. Hej. Vi på SVT fick lov att följa med Jonathan i hans fina villa. Ja, ni vet, fotbollsproffset. Ni kanske har hört honom på internet. Vem vet? Så ja, vi plingar på då. Hej, är du som är Jonathan Altov? Ja, det är jag som är Jonathan Altov. Ja, får vi följa med i din villa? Ja, kom bara in. Så tittarna får följa med. Jo, här kom. Uppe har vi får ut till några gäster, vi får inte vara rum. Här inne är i sovrummen. Och ja, här brukar vi sova ibland. Min mamma och pappa gör det, de är inte hemma just nu. Men hur som helst, här är min datorrum. Vi har brukat spela FIFA där och kolla på fotbollsmatcherna. Jaha, om man får fråga så här då, hur många år är det? Jo, jag fyllde nämligen 10 igår, så idag är min födelsedag. Jaha, vad kul, grattis! Ja, tack så mycket, jag har min lillebror Noah, han spelar också fotboll i samma lag. Hur många är han då? Han är 6 år. Okej, okay, kom! Här inne är vardagsrum och köken, det är viktigt att äta mycket, något eller mycket fotboll som jag gör. Ja, förstå. Det var nog allt jag hade att visa i min hus. Får du följa med på din träning? Jo, den börjar snart. Ja. Vi säger då. Nej, så då var vi där då. Ja, vi är på träningen då. Och det här är tränaren. Ja. Får man fråga, tränar du bara de här två eller är det flera? Nej, jag tränar landslaget också. Ja, vad coolt. Ja. Ja. Hur länge har du tränat? Jag har tränat fram en målvakt som kallas för Sollet. Ja. Han känner jag till. Du känner till honom, ja. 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 Men ja, det var allting. Ja, så är kan... det mer du vill veta så står jag gärna till tjänst. Ja, okej, okay, vad bra. Då får vi se på er när ni spelar. Nej, jag har inte riktigt vilken vanlig träning jag har. Några ställen i morgon ska jag visa lite. Ja, då får vi se när de spelar då. Jag har ju träffat på Betlinge. Oj, det där var nära öga, jag missade precis. Vänlig one. Ja, tack så mycket. Det är gott. Det här är väldigt bra träning, speciellt när man ska skjuta straffar och så. Ja, mål, mål! Vänta lite grann. Bengtsson, är det någon? Häng på bollen. Nu ska vi göra lite drivlig träning. Noah, du ska försöka ta bollen av mig. Vad kul det ser ut. Ja, det är jättekul. Ah! Oj, gud, hur gick det med benet? Oj. Min ben, min ben. Håller du på med? Vad ska vi göra på någonting? Vad ska vi göra? Nej, jag ska till studios nu. Tyvärr så gick det inte så bra för Jonathan Altov. Så vi fick komma tillbaka en annan dag. Vi är tillbaka till Jonathan Altovs villa. Vi ska plinga på och se hur han har det. Hej! Är du Jonathans lillebror? Nej, Jonathan ligger här borta. Okej, kom. Hej Jonathan! Hej! God dag! God dag! Hur är det med dig? Det är inte så bra, jag menar, så det hände har mitt liv inte varit likadant. Förut kunde jag springa ut på tomt och spela fotboll, nu kan jag inte dig. Nu måste jag ha dem här för att kunna gå, jag kan visa er bilden ut, jag ska visa hur det fungerar bra. Ja. Nu är det ganska enkelt. Man bara tar den här grejen här, in genom foten. Här va?
ibland kan det behövas göra en historia. Jag menar, sen den dag jag hände så, ni anar inte vad som har hänt liksom, mitt liv har förändrats. Jag kunde inte bli fotbollsproff som jag ville förut. Ingenting är detsamma längre. Ni förstår säkert. Väldigt ledsamt. Ja, det förstår. Jag menar, jag drömmer fortfarande att spela i Zlatans lag. Mm. Så, kan du inte spela för Barcelona längre? Nej, jag kan nog inte det. Jag kan satsa på att bli stjärna och i deras lag kanske om jag lyckas. Ja, vad sa din tränare när det hände? Jo, han brydde sig inte så mycket, men kolla så här. Jag är så glad att jag ändå kan gå. Ja, det känns helt fantastiskt. Jag får doktorn äntligen. Det är lite komplicerat att komma såna här. Det är bara om man går upp den här foten så går vi den. Oj. Oj. Händer det ofta? Okej, jag var allting för oss på SVT. Ja, det gick inte så bra för Jonathan. Men ja, ha det så bra. Hej då!